special med huv och allt. Vi har... jag vet inte vad som helst. Han går hur bra som helst nu. Så att vi kör lite. Vibrationen är som borta också. Ja, alltså. Fina huven här. Jättefint. Och sportmodellen med öppningsbar huv också. Oj. Lyft av rocken där. Ja, titta. Kolla, här kommer man åt allting. Jättefint. Och de här snygga sidorna går ju att skruva bort när man behöver. Men ja, det här är båtar som vi har hittat i närmaste träsk här. Så att den här är perfekt patina. Ja, nej, nu tar vi och packar ihop för den här helgen. Får vi se när vi ses nästa gång.